Hej! Så ni har fått i uppgift att rita er egna tecknade serie. Jag håller på med serieteckning och jag tänkte hjälpa er lite med saker man kan tänka på när man tecknar serier och visa några exempel ur serier som jag själv har ritat under årens gång. Jag heter Timmy och själv började jag läsa serier ungefär så fort som jag själv hade lärt mig läsa som barn. Och förmodligen redan innan dess så tvingade väl mina föräldrar att läsa serietidningar åt mig ungefär. Men jag började tidigt undra, hur skulle en tecknad serie se ut om jag själv hade fått rita en? Vad skulle jag berätta om? Och det visade sig att det här med att rita egna serier, det var faktiskt inte så svårt. Så jag tänkte jag skulle visa er några saker man kan göra för att bli bättre på att rita egna serier. Hur man kan göra det lättare för sig själv och saker man borde tänka på. Här är ett exempel på två serierutor som jag har gjort. Den till vänster var första gången jag någonsin ritade de här två karaktärerna. Jag bestämde mig för att rita mig själv och min ena syster. Och den till höger är hur de två karaktärerna ser ut när jag ritar dem nu, 10 år senare. Så det finns många saker jag har lärt mig på vägen här som jag tänkte jag skulle visa lite hur man kan göra. Jag tänkte jag kunde visa en av de allra första serierna som jag gjorde. Den visar en karaktär som sitter framför tvn och spelar tv-spel av något slag. Och en hund som märker att det kommer någonting i brevlådan. Hunden i sin tur springer till dörren, plockar upp brevet och kommer tillbaka och väntar på att den här karaktären ska notera hunden. Till slut plockar karaktären upp brevet och vänder sig om och säger Skatteverket. Och då tror du att du ska få någonting. När jag hade ritat den här serien så började jag fundera, hur kan jag göra den mer intressant? Och idag så hade jag gjort den serien väldigt annorlunda. När man tittar på den här serien märker man till exempel att det är inte så stor skillnad mellan de olika rutorna här till exempel. Så mitt första tips när man tecknar en egen serie är överdriv. Du kan aldrig överdriva för mycket. Man får börja tänka på vad karaktären vill säga. Är den glad så gör den jätteglad så att det verkligen syns lång väg. Och om din karaktär är bitter och arg och bara säger nej, får du inte säga nej, får du säga nej! Precis. Här är ett exempel på hur man kan överdriva en karaktärs utseende. Munnen är ungefär lika stor som hela huvudet. Håret står spikrakt åt alla håll och orden bara flyger ur käften. Medan i den här rutan så ser man att figuren har fått en finurlig idé. Han ler med jättestora tänder och munnen går hela vägen upp till öronen. Håret liksom hänger lite lugnare över huvudet. Han säger inte att han har fått en idé här. Men man ser på honom att han har kommit att tänka på något och han är väldigt nöjd över det. När du ritar ansikten så tänk på att göra dem extra överdrivna. Riktiga människor kan ju inte skrika med munnen större än hela ansiktet. Men en seriefigur kan ju göra det. Och så kan man få en karaktär att se lite annorlunda ut från ena rutan till den andra. Och det gör också din serie lite mer intressant att titta på. Så tänk på att man får faktiskt överdriva hur mycket man vill. Något annat som är väldigt viktigt att tänka på, det är bakgrunderna. Alltså miljöerna och allt som finns runt omkring dina figurer. Ibland när jag är utomhus så kan jag ta fram mobilen och ta en bild på någonting i omgivningen. Bara så här, rakt ut i luften. Bara för att komma ihåg hur någonting ser ut på en plats. För att jag tänker att, ja, den där grejen vill jag ha med i en serie någon gång när jag tänker teckna den.
Och ibland så gömmer jag saker i bakgrunden när jag ritar serier. Saker som folk bara ser om de tittar extra noga. Och det belönar lite den som tittar riktigt noga på din serie. För de hittar då saker som ingen annan ser. Det finns en karaktär som aldrig pratar i mina serier. Han heter Leif. Han är faktiskt inte ens en människa utan en rymdvarelse. En liten alien. Ingen vet riktigt varför han dyker upp i bakgrunderna ibland. Och ärligt talat, det vet inte jag heller. Men i den här rutan så kan man se att han gömmer sig strax under skrivbordet här. Och på den här bilden har jag ritat en massa detaljer i bakgrunden. Stannar man och tittar extra noga så hittar man snart den här lilla utomjordingen här också. Och då gömmer han sig i buskarna här. Den här bilden utspelar sig i Västertorp. På den här bilden sitter han längst upp i tunnelbanetåget här i bakgrunden. Där han har en liten mössa på sig. Bakgrunderna du ritar hjälper till att göra bilden mycket mer intressant för läsaren. Och det måste inte vara något svårt eller komplicerat. Om din bakgrund du ritar till exempel är en enkel vägg, säg en vit vägg, bara enkel sådär, så kan den bli mycket mer intressant om du till exempel väljer att rita en tavla på den eller något liknande. För att bakgrunderna hjälper jättemycket med att berätta vad din figur är någonstans. Om man till exempel ser att det är ett fotbollsmål i bakgrunden så förstår man ju direkt att det här är på en fotbollsplan. Och hänger en, säg en whiteboardtavla på väggen så kan man ju tänka att det här utspelar sig förmodligen i ett klassrum. Och om du till exempel väljer att rita en massa fiskar i bakgrunden så utspelar den sig, ja, då är du förmodligen under vatten. När du ritar dina bakgrunder så tänk på att de små sakerna är jätteviktiga. Små saker kan ändå säga väldigt mycket om din serie och var din serie utspelar sig någonstans. En annan sak som du kan göra är att rita serier ur olika vinklar och perspektiv. För att rita ur olika perspektiv är inte bara att göra serien mer intressant, utan det hjälper också att berätta vad det är som händer. Här är ett exempel på en sak man kan göra. Det är två karaktärer som åker pulka på vintern. Och då har jag valt att rita lite av ett grodperspektiv. Alltså att man ser saker nerifrån. Det gör att det ser ut som att karaktärerna lite faller mot den. Horisonten här är högt upp också. För att det är mitt i en nedförsbacke. Och tittar vi på karaktärerna så ser vi här att allt hår flyger i farten. Det sprutar snö. Och karaktärerna visar väldigt tydligt att de är allt annat än lugna här. Här har vi ett motsatt perspektiv. Det som kallas fågelperspektiv då. Det vill säga att allting här syns ovanifrån. Den här bilden är en skiss ur en serie jag håller på med för tillfället. Som handlar om ett mord. Och till höger i bilden så vill jag visa att det står en man. Och kikar över en massa människor som har varit på bio. De kommer ut i biografen här. Och då valde jag att rita det ovanifrån så att man kunde se alla de här människorna som kommer ut och mannen här till höger som letar efter någon utanför bion. Fågelperspektivet är jättebra när man vill visa många människor i samma bild så här. Här är en sida med skisser ur samma serie. Den handlar om Palmemordet när Sveriges
dåvarande statsminister Olof Palme mördades efter att han hade varit ute på bio en kväll i Stockholm 1986. På de tre första bilderna här så byter jag perspektiv flera gånger. I den första rutan står två personer och kikar in genom ett skyltfönster ute på trottoaren. I den andra rutan visar jag lite längre bort på gatan. Och genom att byta perspektiv här så ser man att det står en ensam man här och lyssnar på sällskapet där borta. Man ser att längre bort på gatan står fyra människor. En av dem är statsministern. I den tredje rutan vänder sig den här mannen till slut om och tittar bort mot statsministern. Och då väljer jag att göra en närbild på hans ögon. Han ser arg ut. Han har lite av en boxareblick. Han säger ingenting. Han har inte sagt att han tänker göra någonting hemskt. Men bara genom att byta vinklarna så här så förstår man att den här mannen är inte att lita på. Det är inte han själv som berättar det. Men det behövs inte, för man förstår att det här är en läskig person bara på hur han ritas. Och därför är perspektiv i en bild så viktigt att tänka på. Det kan vara det som berättar för läsaren vad det är som händer. Om man befinner sig i en nedförsbacke eller om det står någon i närheten och tjuvlyssnar. Det hjälper också att göra en sida mer intressant eftersom att alla rutor inte längre ser likadana ut. Egentligen är det ganska lätt att göra en serieruta mer intressant och roligare att titta på. Tänk till exempel att du ska rita, säg, ett hav och en sol som omgivning i en ruta. Du har vattnet som går i horisonten i mitten av bilden och solen på himlen. Inget konstigt i det. Men om vi väljer att rita samma bild och så vrider vi lite på vinkeln istället, så ger vi solen några effekter som får den att se större ut. Och så ritar vi dit ett par vågor på vattnet, några större närmare oss och några mindre lite längre bort mot horisonten. Och så lägger vi dit ett par simpla fåglar som visar att den här delen av rutan är högt uppe i luften. Då har vi plötsligt fått en bild som är mycket mer intressant att titta på. Den bilden till höger kommer dra sig till ögonen för läsaren. Men den egentligen är inte alls svårare att rita. Inget av det som finns i den högra bilden är komplicerat eller tar någon lång tid. Men den visar saker i bild som berättar mycket mer för oss än den vänstra. Och den högra kommer man som läsare att titta mer på. Man kan tänka sig att det är svårt att få till en bra idé när man ritar serier. Men det stämmer inte. För det är en av de sakerna som jag gillar mest med tecknade serier. Att alla idéer kan bli riktigt bra serier. Hon som ritade Mumintrollet gjorde det först efter att hon hade blivit arg på sin bror och bestämde sig för att då gå och rita den absolut fulaste varelsen hon kunde tänka sig. De som ritade Smurfarna gjorde det som ett skämt när de ville rita det konstigaste ordet de kunde komma på. En smurf. Och Spider-Man trodde de aldrig att någon skulle vilja läsa. För spindlar är ju jätteäckliga. Dessutom så handlade Spider-Man om en kille som gick i skolan. Och vem skulle någonsin vilja läsa en serie som handlar om en kille som går i skolan? Ja, ganska många visade det sig. När det gäller just tecknade serier så är det väldigt ofta de så kallat dåliga idéerna som faktiskt visar sig vara riktigt, riktigt bra. Alla de där idéerna som är
för konstiga eller för knäppa eller för överdrivna. De funkar perfekt när man gör tecknade serier. För då är det bara bra att överdriva. Så när man har sin idé och börjar rita sin serie, så är det viktigaste man ska göra att göra en skiss. Det är det viktigaste av allt. För har man gjort en skiss från början, så slipper man göra fel. Och att man slipper också behöva då börja om igen. Och är det någonting jag hatar, så är det att göra fel och behöva göra om saker igen. Så jag tänkte visa er hur jag gör när jag skissar. Och visa hur det blir steg för steg från skiss till färdig serie. När man börjar skissa så ser det aldrig snyggt ut. Men det är okej. Skissen är inte till för att se snygg ut. Jag menar, kolla här! Min skiss ser ju här mest ut bara som några slarviga streck och några ringar. Och det är sant. Men hade jag inte börjat så här, så hade jag aldrig klarat att rita klart den sen. Här har jag bestämt att jag tänker göra träd på sidorna och hus i bakgrunden. Oroa dig inte, det ser alltid ut så här i början. Då när jag bestämt mig var träden, husen och så ska stå någonstans, så skissar jag dit fler detaljer. Träden börjar få en massa löv. Och jag ritar dit ansiktet på min karaktär. Husen i bakgrunden får sina fönster och det blir lite moln på himlen och sådär. När jag bestämt var allting ska sitta, då är skissen klar. Den här gången väljer jag att rita med svart bläckpenna sen. Det första jag gör är att dra linjer runt konturerna, alltså runt omkring allt som jag vill teckna. Så att jag vet var träden börjar och var karaktären är och så. Sen börjar jag med att rita dit detaljerna. Jag bestämde att det skulle vara natt i den här rutan. Så jag valde att göra jättemycket svart med min svarta bläckpenna den här gången. Eftersom det ska vara natt, så valde jag att inte rita den här bilden i gråskalor, som jag brukar göra, utan istället så valde jag att använda blå tuschpennor den här gången. Mörkblått som natthimlen. Då tänker man att det här är mitt i natten. Och när jag är klar med färgerna jag valt och texten kommer dit, då är bilden klar. Här har jag valt att sätta min karaktär uppe på taket på en grillkiosk. Och i bakgrunden är det husen på Medborgarplatsen i Stockholm som sticker upp. Varför sitter han uppe på ett tak mitt inne i stan, mitt i natten för? Är det verkligen normalt? Och nej. Men det måste det inte vara heller. Det här hade jag aldrig kunnat göra om jag inte började med att göra en skiss som först såg ut som några slarviga streck och några ringar. Så när du ritar din serie, kom ihåg några saker. Tänk på att du alltid får överdriva när du ritar dina karaktärer och deras ansikten. Visa vilka uttryck din figur har. Visa när den är glad eller arg eller nöjd eller någonting annat. Du kan aldrig överdriva för mycket. Tänk vilka bakgrunder du väljer att rita. De små sakerna i bakgrunden betyder jättemycket och visar läsaren också vad som händer på platsen och var figurerna befinner sig. Och tänk på vilka vinklar och perspektiv som du ritar serierutorna i. Det kommer få din serie att se mycket mer intressant ut när inte alla rutor liknar varandra så mycket. Och det hjälper läsaren att visa vad du vill att vi ska fokusera på
i dina rutor. Och kom speciellt ihåg att det inte finns några dåliga idéer. Det är din serie och du bestämmer. Och mest av allt, glöm inte att skissa. Det kommer göra din serie 100 gånger bättre. Det är nog de bästa tipsen jag kan ge er. Tack för att ni kollade och lycka till med serierna.